Temperaturen en sommardag utomhus beskrivs av funktionen f av t, där t är tiden i timmar räknat från klockan 08.00. Så f av 2 är alltså tiden 2 timmar efter klockan 08.00. Så det är alltså klockan 10. Så klockan 10.00 är temperaturen då 10 grader Celsius. Så klockan 10.00 är temperaturen 10 grader Celsius. Sedan har vi här f'2. Klockan är fortfarande alltså 10.00, men f'2, det beskriver inte temperaturen, utan det är lutningen på funktionen som beskriver hur temperaturen är utomhus. Alltså, lutningen är hur snabbt temperaturen förändras klockan 10.00. Så förklaringen till det här då, att klockan 10.00 ökar temperaturen med 1 grad Celsius per timme.